Nej, det är inte hemlig an här. Men däremot så har jag några dokument som innehåller känsliga uppgifter. Och jag behöver dela de här dokumenten digitalt via OneDrive helst. Det funkar ju till annat än OneDrive. Men jag kan inte dela dokument med känsliga uppgifter direkt på det här sättet utan att först kryptera dem med ett bra lösenord. Så det är precis vad jag ska göra. För att kunna kryptera så behöver du ett program som heter 7-Zip. Det finns på den här länken. Har du en arbetsdator som personal på högskolan så har du också redan det här programmet installerat. Jag visar detta ifall du skulle behöva göra det via en privat dator. Eller för att mottagaren inte har det så behöver de också ladda ner det här. Det är den här länken som gäller, inte någon annan. Så sök inte efter 7-Zip utan skriv in den här länken då. Här har jag OneDrive och jag börjar med att skapa en helt ny mapp på OneDrive. Vi kan ju kalla den för känsligt läge för skojs skull och också för skojs skull, har ingen speciell anledning till det egentligen, så kan vi också göra den röd. Så, jag ska berätta varför jag skapade en mapp till, trots att jag är i en mapp. Vi ska ta det sen. För att kryptera mina dokument som ligger här på skrivbordet så funkar det så att jag högerklickar och letar upp 7-Zip. Och är det så att du inte kan se det här trots att du har installerat, då är det förmodligen så att du behöver plocka fram fler alternativ längst ner här för att den ska komma upp. Nu högerklickar jag bara på en fil. Och det går ju att, så att säga, kryptera endast en fil. Men nu vill jag ju inte göra det. Jag vill inte kryptera varje fil för sig, utan jag vill kryptera allihopa. Och då kan jag dra så här utanför, eller helt enkelt se till så att alla är markerade. Och sen kan jag klicka, högerklicka då, förlåt, på en av de här filerna och välja 7-Zip. Jag väljer dock att, trots att jag gjort en mapp här, så vill jag göra en mapp här också. Där jag då lägger in filerna istället. Så jag flyttar in dem i en mapp. Det här är ingenting du måste göra, men en anledning till att göra det är ju att då får ju också mottagaren, istället för att få dem löst, så får de också dem i en mapp på det här sättet. Så jag kan alltså också markera en mapp och kryptera den här mappen och då kommer alla filer som är inuti den att också bli krypterade. Och vad man gör då när man krypterar någonting, oavsett vad det är då, så klickar man på 7-Zip och det första alternativet lägg till i arkiv. Och här behöver du inte ändra någonting av de andra grejerna utan låta dem vara som de är. Däremot, om inte du ser det här visa lösenord, så rekommenderar jag dig att du klickar i där. För om man inte gör det så får man stjärnor när man skriver, så måste man dessutom upprepa exakt samma. Och det kan vara väldigt svårt att få det rätt då. Det här har man ju bara om det är någon som sitter och stirrar över axeln. Antingen att man har delat sin skärm eller att det står någon bakom dig. Så gör det inte krångligare än så, utan klicka på visa lösenord och skriv ditt lösenord. Och här skriver jag då kärlek på engelska. Oj, så. Det måste verkligen vara rätt här nu. Stavas L0V3 utropstecken. Och det här lösenorden fungerar så att ju längre de är desto säkrare blir filen. Så därför är det bra att skriva en kortare mening och även ha med i alla fall något konstigt tecken, någon konstig kombination av bokstäver och siffror och så vidare. Däremot så kan du inte ha det hur långt som helst. Gör inte det för komplicerat, för att mottagaren ska ju då också skriva in det här lösenordet för att kunna kryptera upp filerna. Så att det är en avvägning.
Jag tar och markerar det här och kopierar så att jag också har det. Men det gäller ju verkligen att komma ihåg detta eller skriva ner det någonstans så att det ligger säkert också. Utan lösenordet så går det inte att kryptera upp filerna. Det är inget annat jag behöver göra utan jag klickar på OK. Och då krypteras i det här fallet mappen med alla filerna i mappen. Och i och med att jag hade då en mapp så får jag en likadan mapp. Med undantag att jag, eller skillnaden förlåt, att det blir en dragkedja i mappen. Och sen så heter den 7Z på slutet här också. Så detta är min okrypterade mapp med alla filer. Och här är allting krypterat med mitt lösenord. Och vad jag kan göra då är bara dra in den till min mapp på OneDrive. Och sen skulle jag kunna dela den här direkt. Men nu återkommer jag till varför jag skapade en mapp i en mapp så att säga. Om jag går tillbaka och så delar jag den mappen där filerna ligger i istället. För att när jag gör det så kan jag då lägga till fler saker i den här mappen så blir de automatiskt delade. Så det är alltid en bra idé att skapa en mapp i OneDrive och sen dela själva mappen istället. Så delas allting som ligger inuti med automatik. Annars måste man hålla på och välja vem man ska dela med hela tiden. Nu väljer jag min kollega här. Och sen skriver jag lösen kommer. För här får du inte skicka med lösenordet för då förtar det hela syftet. Utan lösenordet måste du förmedla på annat sätt. Jag vet inte, du kan ju ringa upp eller skriva en lapp eller komma överens på något annat sätt. Men skilj på de här två sakerna. Skicka lösenordet via en annan kanal så att det inte det går att snappa upp det. Det hade varit jättedumt att lägga det tillsammans här. Jag skickar detta. Och nu så har min kollega då åtkomst till allt som ligger i den här mappen. Och allt som förändras i den här mappen. Vilket gör att hon då kan ladda ner det här och kryptera upp det. Och hur ser det då ut för mottagaren när man får en sån här fil i OneDrive? Jo, vi kan se när man klickar på den så står det att OneDrive kan inte förhandsgranska den här filen. Vilket är helt korrekt i och med att den är lösenordsskyddad. Så vad man måste göra är att man behöver ladda ner den. Och då kan jag klicka på spara som och välja att spara den på skrivbordet. Och när jag då har sparat den så kommer den upp på mitt skrivbord. Jag kan stänga det här. Förresten, jag kan ju stänga ner OneDrive. Så att för att kryptera upp en krypterad mapp eller fil eller filer så måste du ladda ner den till din dator. Och här är det samma sak. Man högerklickar, klickar på 7-Zip och återigen är det första alternativet. Men nu står det ju öppna arkiv istället, vilket är helt korrekt. Och då öppnas det här arkivet och det visas vad som finns inuti. Och då tar jag den här mappen och drar ut. Jag kan lägga den på samma ställe som den zippade mappen då. Men nu måste jag då skriva in det här lösenordet. Och nu hade jag ju det kopierat så jag kan bara klistra in. Och det som sagt måste skrivas på exakt samma sätt för att det ska funka. Jag klickar på OK och då tar 7-Zip och krypterar upp det här och lägger ut det. Då kan jag stänga 7-Zip-fönstret. Och nu ser man att jag har gått liksom baklänges nu och istället fått en mapp utan dragkedja. Så den här är då uppzippad och icke-krypterad. Och då kan jag komma åt filerna genom att dubbelklicka så får jag alla filerna öppnade och öppningsbara. Lycka till!